Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om dina fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. LG Trim, motorrenoveringar. Och Viking Bärgningstjänst, vi hjälper dig vidare. Helgen den 18-19 juni så var det crosskart SM på Kallholmens motorstadion i Karlstad. Kanske inte det bästa väder just nu, men vi har haft en bra helg. KMC, du kan väl berätta om klubben lite grann? Ja, det är ju egentligen den största sektorn vi har är ju faktiskt folkrace. Sen har vi lite rallycross och rally är ju väldigt stort i Värmland. Det är det första året som vi har crosskart med i föreningen, där vi faktiskt kör en egen tävling. Så det känns jätteroligt. Jag har sett någonstans att det här var lite grann du ville ha hit crosskarten till Karlstad också. Ja, men precis. Sonen kör ju för Karlstad, så jag tyckte det kunde vara kul med en hemmatävling för honom. Inte bara åka överallt utan faktiskt få komma till sin egen bana också och tävla. Vad säger du om crosskart som du ser på? Väldigt säkert. Lite därför vi hamnade där. Vi kollar på go-kart. Jättekul sport, men han sitter inget säkert som mamma tycker jag det är känsligt. Så därför så här är bur och sexpunktsbälte och bättre än så tycker inte jag det kan vara faktiskt. Och någon som kom på detta på 80-talet här då, från go-kart tidigare då, till att sätta en bur på sig, det är lite säkrare då va? Mm, ja men precis. Och som sagt, det är väl hela grejen att man, jag tror att den här sporten blir så stor också för de små, för att som förälder så är ju det största du vill, att de ska sitta tryggt och säkert, och det ser du ju på kartorna, de är otroligt säkra och välbyggda. Det är ordentligt tryck i dem. Ja, det är det. Jag kan tycka att det kändes lite nervöst i början. Ber man William gå bort av tänderna så är han så här, vilken tandborste och ska använda tandkräm. Men ser han en gul flagg på banan så vet han att den kör man inte förbi. Då är det något hinder på vägen. Så det tycker jag är rätt imponerande. Men det här det är en livsstil för dig det här? Ja, det blir det lite automatiskt när man ska åka land och rike runt för att man ska få tävla. Vad tror du om tävlingarna här då? Jag hoppas alla är jättenöjda. Jag är supernöjd med funktionärer och chaufförer och hela teamerna bakom dem, så jag tycker det känns jättekul. Jag hoppas alla är lika nöjda med oss. Det är ju som en sport som man kommer in i lite grann för att fostras kanske för större uppgifter. Jag tänker på Peter Solberg, vad är här, Henning Solberg är här, Rådström, Torsby, kanonbra rallyförare och rallycross och vad du vill. Va? Och så har de barn som kommer in den här vägen i motorsporten. Mm, ja, men så tror jag det. Och de är väldigt snälla mot varandra, alla barn. De minsta får ju gå med och gå bana med de större och det är väl lite där det handlar om. Det är en väldig gemenskap. De äldre är de också snälla mot varandra? Det hoppas jag. Jag har inte sett några elaka i alla fall. Men det händer rullningar och allt möjligt här? Absolut, det gör det. Det går ju väldigt fort och de är ju, ja, de chansar helt enkelt. De gör fina chanser. Jag ser klart det rullar och det är något däck som släpper. Och det är mycket som händer på banan. Toppfart här ute på banan då? 150 tror jag de kom upp till när de sköt. Jag vågar inte riktigt säga att det är helt 100 på det, men det märker vi i finalerna nu när vi skjuter. Ja, Oliver Solberg, tävling på Kallholmen i Karlstad. Ja, det är kul. Det går bra, gör det. Och det är bra banan. Nu är det finalen, det blir kul. Hur länge har du hållit på med detta? Ni börjar och köra bil. Det är väl inte så konstigt när du är en far som har kört mycket bil. Men jag började köra bil när jag var 5 år. Jag fick min första bil då. Crosskart börjar då med 2009. Det blir, nej, 2008, ja, åttonde år i alla fall. Vad är det som är kul med crosskarten då? Gemenskap, det är socialt, det är bakhjulsdrivet såklart, så det är kul. Sladder, så går det fort. Har du för något mål då? Du ska köra större bilar när du blir större eller? Ja, rally vill jag köra helst, men jag får se. Börja med det mindre först. Som detta är bra. Vad
Pappa är smart världsmästare i rally och numera så är han ju med och konkurrerar med VM-titel i rallycross. Petter Solberg, trevligt att du kommer till Karlstad då. Ja, man följer Oliver så gott jag kan. Jag har ju inte varit så duktig på det genom många år när jag kört rally själv, så nu måste jag ta igen det förtappte. Men det är enklare när du kör rallycross, du är inte riktigt lika upptagen då eller? Nej, det är mycket mer familjärt och enkelt att ha med, ja, dra runt då. Det tar ju så lång tid med genomkörning och sånt, så men det är ju väldigt social sport och det är skoj att vara med på rallycross. Det är som Oliver säger, det är väldigt bra samhåll och det är ju häftigt och så går det bra i tillägg, så det är jätteskoj. Brukar du vara sugen ibland och så ut och köra den här crosskarten någon gång? Nej, jag håller mig tillbaka. Detta gör en själv. Jag står med händerna i lomma och följer med så gott jag kan. Ja, du skulle inte låta honom köra den heller kanske? Nej. Det är din grej det här? Jo, det är det. Men jag vill helst köra mot någon gång i crosskarten. Det skadar ju inte, men det är min. Det blir inte aktuellt. Han passar ju inte heller i, så det är lugnt. Nej, det kanske kommer det, men vad har du för mål här då med det här? Det är ju SM här. Ja, nu har jag bästa spår i A-final, så jag satsar på att vinna detta. Det ja. Peter då, rallycross i Höljes här inom någon vecka här då. Vad är uppladdningen som sker här? Ja, nu är det ju, okej, jag är mer nervös när jag står och ser på Oliver än jag kör själv. Men uppladdningen nu är att testa till vecka i Arvika på torsdag. Och pröva att göra lite förbättringar med bilen i Norge. Jag var inte helt förnöjd med VM-runden där, så har varit moro att vinna på Hölje, som vinner med det och komma föran Ekström är också en väldigt väldigt viktig ting. Han har varit väldigt stark i år, så men det är kul, det är skicklig fighting och mycket konkurrens, så det är det som är häftigt med hela grejen. Du får ett kick. Ja, men alltså, du har kört rallybil, du har kört andra typer av klasser och allting, och nu kör du rallycross. Ser du lite grann och ponerar det, Oliver? Ja, jag tror Oliver måste finna sin egen väg. Jag kan ju aldrig bestämma vad han ska göra och vad han ska köra. Så jag prövar att säga minst möjligt. Jag kommer med några förslag en gång, men jag tror han gör detta bäst själv, ja. Lyssnar du något på pappa, han har för några råd? Jag tänker på han har i alla fall varit med på absolut högsta nivå i olika klasser i många år. Jo, jag lyssnar på råd, men han ger förslag på olika grejer vi kan göra med crosskart, men det säger ja eller nej. Det är oftast nej, för då jag känner mig trygg i crosskarten som han är. Har det hänt någon gång att du kommer in i depån och han säger någonting och du, nej, det bestämmer jag? Ja, någon gång har det hänt. Har det? Ja, igår. Nej, jag kom med förslag. Ja. Igår? Var det? Ja, det var förslag och så säger jag nej eller ja. Ja, men jag sa nej. Jag måste ju ställa frågor. Stort lycka till. Tack för det. Med lite crosskart med ungdomarna då. Så jag har en son som kör och vi får försöka klämma in det i vårt program då. Det är mycket fokus på rallycross just nu då, men lite crosskart hinner vi med. Du har ju in din grabb här nu då i speedcross här och själv kom du in på Marina föräldrar. Det är mycket så här i motorsporten. Ja, man blir smittad ifrån begynnelsen, så är det ju då. En gång in i motorsporten så lever man med det sen resten av livet. Det är bara att... Det är jätteroligt och det är väldigt bra också för ungdomar att hålla på med motorsport. Det rekommenderar jag. Motorsporten verkar vara väldigt, väldigt stark från Torsby uppåt i Värmland. Ja, hela Värmland, ja, så är det. Men vi har mycket banor och bra förutsättningar också här, så att både alla sporter som vi har i motorsport är stor i Värmland. Det är bra. Rallycross-VM här då inför dörren. Du tar det lite tid idag här då? Ja, jag har inte tid egentligen, men pojken måste gå för han också, så att vi har en del jobb kvar på Höljes, men vi är fler om det också, så att vi hjälps ju åt och det löser sig säkert. Det förväntas jättemycket folk till Höljes, så det ska bli jätteroligt. Hur ser det ut då i dagsläget?
Ja, tillströmningen är helt fantastisk. Biljettförsäljningen slår ju alla rekord och så mycket husvagnar som vi har där nu så vittnar ju allting om att det kan bli någon annan succé, så att det ser jättebra ut. Det har ju varit mycket folk, men ni lovar lite mer. Vi lovar att det kommer mer, men det är en känsla vi har. Vi vet ju inte, vi är nöjda om vi får det vi har fått tidigare, men det känslan är att det kommer fler folk. Men ni har gjort lite plats för fler människor? Ja, vi har satt upp lite mer läktare och så, men jag tror nog alla ska få plats. Annars då, så här nära då, nu börjar det verkligen bli nära. Ja, det är nära. Det känns som att vi ska behöva ha ett par veckor till, så man får ta ett lite lugnt på slutet och samla sig. Men det vi inte hinner att göra nu som jag tänkt göra, det får bara bli det nästa år. Så vi har spänt bågen ganska hårt och vi kanske inte hinner allt, men det som är viktigt det hinner vi helt säkert. Ekström Solberg, kanonförare där uppe naturligtvis när det är VM i rallycross. Ja, det är helt fantastiskt startfält. Det är ju, och vi får lägga till Sebastian Löb som är världsmästare i rally och är helt fantastiskt startfält nu med Camlock. Man får rysningar. Vem är din vinnare och håller du på de hemmaförarna i första hand eller? Ja, det är väl kul med, vi har ju Johan Kristoffersson också så att vi är bra med Sverige kan vi säga idag. Så att nu har jag inte någon favorit så det är vem som helst får vinna, det spelar ingen roll. Jag föreslår att en vinner som inte har vunnit i serien tidigare så att det är just för sportens skull då. Många tidigare, ni har många anmälda redan nu men några teklämmer ni in? Ja, nu är det stängt, nu anmälan har gått ut och nu är det bara de som nu är med startlista, det är de som kör. Jag tänker på publik. Publiken, den kommer på senast torsdag ska alla vara på plats, då kommer vi att dra igång med våra event och vi lite kring aktiviteter och vi drar igång med lite uppträdande och så då lär vi vara på plats. Det är en fest, kan du berätta lite om programmet? Ja, det är inte bara motorsport och rallycross utan vi har lite kring aktiviteter. Det kommer att bli en monster truck uppvisning och det kommer att bli lite motorsocks uppvisning. Timbersport kommer att vara där. Vi har en fanzone som är attraktiv och sen har vi som jag sa kring aktiviteter på kvällstid då, med uppträdande. 6 eller 7 band har vi hyrt in som ska spela på i racebaren och på stora scenen så att det blir ifrån torsdag. Vi har även på fredag och lördag. Dans på startplatta blir det på lördag. Svenska rallyt, den största happeningen på vintern, höll just den största på sommaren. Ja, helt klart. Det är ju helt fantastiskt att vi kan ha 2 VM-tävlingar i Värmland. Så det länet är starkt. Det är så är det. Lycka till! Tack så mycket! Ja, William, sätter dig i depån här. Du kan väl berätta om den här bilen vi har bakom oss? Ja, det är en relativt nybyggd, byggd för 2 år sedan. Sitter en Honda i den nu. Den är ny för i år. Så vi har inte hunnit testa så mycket, men det rullar på i alla fall. Topphastighet? 140 kanske, ungefär. Hur många hästar är den sån här? Mellan 50 och 60. Då kom du in på detta med crosskart. Ja, var koll på lite tävlingar. Det är en hemifrån som körde så var jag koll på han och tyckte så kul ut så då köpte vi en prov. Sen har vi fastnat där. Jag får norra Värmland då, Sysslebäck säger du och så har ni mitt Branäs här som är med på tåget också då. Och det är norra Värmland som gäller, det är motorsport i mångt och mycket. Ja, det är ju, vad ska jag säga då, i 250 så är vi ganska många värmlänningar. Det är ju, det blir större och större i Värmland. Hur mycket kör du då? Varje helg eller? Ja, varje helg och regn tävling så tränar vi så mycket det går. Men ja, det blir. Men du räknas ju, du är ju, vad jag har hört, 2 i Sverige för tillfället. Ja, i fjol var jag 2 i SM men i år jagar vi toppen. Då
pappa här också. Lillen sa du, men du ska vara känd i de här kretsarna. Vad mycket tid lägger du på det här? Ja, under säsongen är det nästan all tid som går. Man jobbar och sen är det crosskart resten. I det här fallet, man måste ha en pappa eller någon i närheten som kan lägga den här tiden, kan motorer. Ja, annars får man ju söka efter hjälp. Nu har vi haft en väldigt tur så att vi har en norrman på Motortech i Våler som bygger motor för oss och hjälper oss att ställa in och så att det funkar bra. När du planerar säsongen här, för det är ändå du som är övergripande här, hur gör du? Ja, man ser ju över tävlingskalendern då och sen får man lägga semester och sånt på tävlingar och försöka ragga ihop sponsorer till färjebiljetter och sånt när man åker utomlands då. Sen gäller det ju att hela familjen är med. Så att jag har ju kört någon tävling utan mamma med och då syns det ju att det fattas en kugge då. Det gör det absolut. Sämre mat då? Ja, sämre ordning i husbilen och lite mer ovänskap mellan han och mig också. Så att alla i familjen har en uppgift som är viktig då. Speedcross här, det kom ju i mitten av 80-talet här. Det är ju en go-kart egentligen med överdrag på. Ja, det är ju fjädring då och ja, en kaross på han då. Och körs på rallycrossbana, folkracebanor och så här. Själv tycker jag det är lite mer motorsport när det sprutar grus och så. Det tycker jag var bättre. Spänningen där ute då, och ni känner till varandra, ni som är bäst i Sverige här och ni lurpassar lite på varandra. Ja, det gör vi. I depån så är vi kompisar, men visst, det blir oanskap ibland, men det kör vi om på bana. I depån är vi kompisar. Bilen då, förklara lite grann bilens motor och lite egenskaper. Ja, det är ju en motorcykelmotor då. Och det ska vara en motorcykelmotor som det går att köpa i handen. Så det är ingen specialgrej eller så. I det här fallet en 250-motor. Som är en väldigt gammal motor att renovera upp då och för att spara lite kostnader. Då. Sen är det fjädring av ProDesign från Umeå. Fungerar väldigt bra. Däck, det är enhetsdäck. Alla kör på samma däck då, och det är för att hålla ner kostnaden och det gör det verkligen. Det är relativt, visst måste man ha ett stort intresse för att få ekonomin att gå ihop. Då. Det måste man ha. För det är det man gör under säsong. Och dit går i stort sett alla pengar alltså. Så att ja, så fungerar det. Farsan då, säger han till dig när han ut, kraschar inte den här nu? Nej, han säger att jag ska köra hårt hela tiden. Alltså. Sen är det väl jag som får köra det som går. Med lite vett i skallen i alla fall. Hur många har du varit med om någon riktig krasch eller? Nej, jag har aldrig rull. Men jag var ner många gånger. Han ligger på gränsen hela tiden. I slut kommer du väl. Det är ju SM nu, är det vinsten du går för? Ja, det är det alltid. Jag ska bara ta guld i år, så är det bara. Och då blir du nöjd, då får du lite tillbaka betalt för allt också. Ja då, och det har jag fått förut och så att jag är jättenöjd med det han presterar och så. Sen skulle det bli en smäll och det får man ha i beräkningen, så är det. Det känns som att vinst är inte alltid det viktigaste, även om du säger att han gasar, utan det är hela grejen. Ja, visst är det det. Visst är det roligt att vinna och kom bra i en serie och så här, men jag tror inte jag skulle köra en sommar utan det här, aldrig. Det är bäst att ha gjort. Lycka till. Tack. Och i finalen för 250 kubik så möts William Sätereje, Oliver Solberg och Linus Östlund. Och det är Oliver Solberg som lyckas ta ledningen i första kurvan. Linus Östlund ligger på tredje plats och fyra är William Sätereje. Han lyckas att hålla igenom första vägen på yttersidan en gång till. Det är banne mig inte det lättaste där, kan jag säga. Och Linus Östlund som är loss på tredje platsen, men det är Solberg som får kolla sig fram i ledningen. Då gäller det att haka på och köka och med och utmana. Direkt ifrån första stund. Lämna inte mycket lucka. Det här finns upp. Och
Och ju längre finalen går, desto längre blir också avståndet mellan ledaren Oliver Solberg och de övriga kartorna. Och in på sista varvet så leder Oliver fortfarande och han har nu drygat ut ledningen betydligt och vinner också komfortabelt. Ligger härligt till. Det här kommer ju kasta om ganska ordentligt i den totala tabellen. Oliver som hade en misslyckad första deltävling har sen två raka segrar. För det kommer att bli en seger över sin tokaste. Och in på en fjärde plats kommer William Sätereje och Linus Östlund slutade tre. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om dina fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. LG Trim, motorrenoveringar. Och Viking Bärningstjänst, vi hjälper dig vidare.